Är du också sugen på att göra en liknande effekt som Alex och Sigge har på sin bok om tid? En sån här lite creepy men ändå fascinerande, och otroligt rolig optisk illusion av ett dubbelansikte? Den här är faktiskt ganska enkel att få till. Jag ska nu visa dig hur du skapar effekten i Photoshop. Utgångsläget är två bilder. Här har jag bett min kollega Sanna att fotografera mig i profil och rakt framifrån för att på så sätt få fram de här exempelbilderna som jag ska använda mig av för att skapa den här bilden. Jag har nu öppnat upp båda mina bilder i Photoshop och det första jag ska göra nu är att samla allt ett och samma dokument. Så att jag går in och väljer rektangulär markeringsram och kopierar min profilbild genom att trycka command C, och sen går jag in i den som heter Profil 2, alltså porträttbilden, och trycker command V för att klistra in. Ctrl C och Ctrl V om du har PC. Nu kan jag stänga ner min profil 1 och så zoomar jag in så att du ser lite bättre. Det första jag ska göra nu är att frilägga mitt ansikte från bakgrunden. Så då, när det är som vit och fin och ren bakgrund, så funkar snabbvalsverktyget ypperligt. Då kan jag bara måla fram och det blir en fantastisk kant här. Jag går in i Förfina kant, lägger in Smart radio 3. Det här är jättebra om för att, Om du har till exempel väldigt frissigt hår som du vill fixa till, då är det bara att du målar lite vid kanterna, och så fixas det så att det inte blir så skarpt och fult. Jag kan göra det här nere vid polotröjans kant också, så att du ser. Det blir lite mjuk kant här. Nu går jag in under Utdata och väljer Utdata till Lagermask. Klickar OK. Och där är mitt, min ansiktsprofil frilagd från bakgrunden. Nu går jag in i det lager som heter Bakgrund där jag har min porträttbild. Släcker lager 1. Nu ska jag göra samma sak, det vill säga att jag ska frilägga mitt ansikte. Jag har kvar snabbvalsverktyget och målar. Här har jag då ett frissigare hår, så att nu kan det vara lite knepigt. Där ser du att markeringen flöt iväg. Jag trycker ner allt tangenten nu samtidigt som jag målar för att då måla bort lite markering. Och sen kan jag trycka Shift för att lägga till. Det här är tänkt att, eh, inte tänkt att bli ett bokomslagbild utan det här är en lite kul bild till min Facebookprofil, tänkte jag. Så jag är inte extremt noggrann. Jag håller ner där. Och Den här vänstra sidan den kommer faktiskt inte synas alls i det färdiga dubbelansiktet. Så det behöver du inte lägga så mycket fokus på när du själv frilägger sen. Det ska inte jag heller göra, nu utan nu är det förfinad kant igen som gäller. Smart radio drar jag upp till Tre pixlar ungefär, brukar vara hyfsat. Och sen målar jag vid hårets kanter här, så att det blir mjukare. Jag målar även här det jag inte har frilagt, för då kommer det att bli schysst ändå. Det är som sagt inte så noggrant, det här kommer bli en liten profilbild. Du kan vara hur noggrann du vill. Jag går in under Utdata, väljer Nytt lager. Klickar okay. Nu jobbar datorn lite. Och där gick det snabbt. Där har jag nu fått en kopia på det här bakgrundslagret med min porträttbild. Bakgrunden vill jag ska bli vit, så jag tänder bakgrundslagret och sen så trycker jag Shift-f5 för att få upp fyllningsalternativet. Nu vill jag fylla med vit färg. Och I färgväljaren så har jag vit som aktiv och det är den som är förgrundsfärgen, så jag kan klicka OK. Sådär, nu ser det inte så snyggt ut, men snart kommer det bli jätteläckert, jag lovar! Det jag ska göra nu är att lägga på min profil på ansiktet. Och Det är så enkelt att jag klickar bort länken mellan ansiktets bild och lagermasken. Tar tag i min lagermask och drar ner den till bakgrund kopiera lagret Nu ligger den som en mask över mitt ansikte. Jag ser till att jag har aktiverat den här bilden på mitt ansikte, jag klickar på den, och sen väljer jag Flytta-verktyget. För att på så sätt kunna justera så att mitt ansikte ligger rätt. Vad jag vill göra nu är att få näsvingen att möta nästippen där i profil. Det brukar bli bra. När du gör det här själv, så använd gärna tangentbordets pilar. Jag tycker det går smidigt att precisera arbetet då. Nu ligger näsan bra men läpparna har hamnat lite för högt upp. Så jag trycker command t för att få upp alternativet Omforma fritt. Och Då trycker jag samtidigt ner Shift som jag tar tag och hänger här över hörnet och tar tag i hörnet och sen kan jag dra lite. Så där kanske jag drar ut och så flyttar jag lite på med hjälp av piltangenterna. Så, så att jag vill att både läpp och näsa ligger rätt. Sådär någonting. Det känner jag mig nöjd med. Trycker Enter. Min omformning är klar. Och nu är det dags att måla fram näsan i profil. Så då går jag upp i lager 1, tänder det. Och så lägger jag på en lagermask som jag inverterar så att den blir svart. Nu går jag in i verktygspanelen och väljer en pensel. Nu ska jag ha en mjuk pensel, tänkte jag. Och sen så vill jag att opaciteten ligger på ungefär 80%, för nu ska jag måla FRAM näsan genom att jag går in i... Se till att lagermasken är aktiverad och att det är vit färg i Och Sen är det bara att stryka fram profilnäsan i det här lagret. Jag känner mig ganska nöjd så, som det ser ut nu. Vad som återstår är att bli av med den fula kanten som har uppstått till höger. Så jag går in under och väljer beskärningsverktyget. Det är inställt på fyrkant, vilket är precis det format jag vill ha. Så jag tar tag i höger hörn, drar upp Någonting. Ska jag välja någon slags tredjedelsregel för att få harmoni i bilden kanske? Då flyttar jag. där Klickar Enter och känner mig nöjd där. Det enda jag inte är riktigt nöjd med är den här polotröjskanten som råkade komma med. Så jag går och lägger till ett nytt lager och så tar jag och gör penseln hård och med full opacitet. Jag har ju fortfarande vit färg valt i färgväljaren. Så nu kan jag bara måla bort den här förhoppningsvis så att det blir lite snyggare. Sådär! Nu är jag nöjd! När du gör din bild, så tänk på att det är källbilderna som avgör hur lätt arbetet blir. Så ta dina porträttbilder i ett likadant ljus, samma ljus ska falla över ditt ansikte, och se till att bakgrunden är ren så kommer det gå supersmidigt in i Photoshop. Lycka till!